Hej! Då var det dags för en liten filmsnutt igen tänkte jag. Det är ju så här att vi har ju sålt ett ställe också för att kunna göra den här resan, hålla på sig. Vi måste ju lämna den bostaden vi har idag. Och det är inget jobb. Så att nu, eller jobb, men det är ju färdigt sålt, men vi vill ändå lämna ett fräscht hus efter oss. Så nu håller vi på lite med det sista finputsen på lite fix. Och idag så slipar jag till lite små skivor som vi ska ha inne i vår skåp. Det huset vi bor i idag är i Wicklow. Och det är en bostadsrätt egentligen. Men det känns som ett hus, därför säger vi oftast hus. Med en liten trädgård. Och ja, här har vi varit i 20 år. Så att det är mycket som blir nytt i vårt liv. Och det förespeglas ju med att vi har hänt lite mycket det sista året, så vi känner att ja, vi vill byta ut den här vackra vyn till något ännu vackrare och mer rofyllt.